På kvällen nu presenteras nya alarmerande siffror som visar att rökning bland ungdomar ökar. Folkhälsan i Skaraborg vill stoppa trenden genom att införa totalt rökförbud på kaféer och krogar. Han började röka i sjuan, bara 13 år gammal. Idag är han 17, röker upp studiebidraget och utsätter sin hälsa för mycket stora risker. Jag röker för att det är nikotin är ett beroende. Man blir nervös, du kopplar av med när du röker eller snusar. Så då blir det mer lugn om man säger så. Tobaken är alltså det enskilt starkaste och farligaste vi har för tidig död och sjukdom. Det finns ingenting som är lika farligt. Inte alkohol, inte HIV, inte trafikolyckor, ingenting. Det är färska siffror från Statistiska centralbyrån som visar att allt fler unga män mellan 16 och 24 år börjar röka. Det är trendbrott och resultatet upprör. Nu krävs åtgärder för att stoppa utvecklingen. Om man talar om information som når de unga, skärpta lagar, licensiering av tobakshandeln och rökförbud på kaféer och krogar. Jag vill få bort rökningen på kaféer och krogar. Det behövs inte. Det är sett i den stora bilden så pass få som röker så mycket. Så att får vi bort det så hjälper det så många flera. Vart vi ska komma det är att man inte fastnar i ett tobaksberoende. För då är man fast. Men de unga tror inte på förbud utan mer på att få hjälp med att sluta röka. Förbjuda går aldrig, då blir det bara mer tufft. Det var väl så alla började. För att det var förbjudet antagligen. Besparingskraven på Skaraborgs sjukhus minskas med 15 miljoner kronor nästa år. Det blev klart när Hälso- och sjukvårdsstyrelsen justerade budgeten idag. Det innebär att rationaliseringstakten kan sänkas, men Skaraborgs sjukhus ska ändå spara totalt 32 miljoner kronor nästa år. Tjänsten som chefsåklagare i Skövde är ännu inte tillsatt. Biträdande chefsåklagare Marianne Aldén som tidigare drog tillbaks sin ansökan är nu åter intresserad av tjänsten. Det var i somras som Ingela Sörgård slutade som chef och hennes tjänst skulle vara tillsatt redan den sista september. Men en föreslagen kandidat har hoppat av och nu återstår alltså Aldén och ytterligare en kandidat. Skövde garnison visade upp det senaste i militär teknologi när försvarsministern var på besök idag. Men trots att Skövde betecknas som vinnare inom försvaret så överskuggas verksamheten av personalbrist. Något som oroar ända upp på regeringsnivå. Ja, vi har inte fått hit den mängd officerare som vi önskade. Det har vi inte fått. Hur ser du på det? Ja, det är ju naturligtvis beklagligt, men det beror ju på att officerarna inte har flyttat från orter där verksamheten har lagts ner. För tillfället saknas det 80 officerare i Skövde. Med flera värvningskampanjer har garnisonen försökt få personal att flytta hit, men få har valt att nappa. Under Björn von Sydows besök ägnades mycket tid åt att visa den senaste militära utrustningen. Men problemen att hitta personal överskuggar verksamheten. Och nu oroas även Björn von Sydow av personalbristen. Det är naturligtvis en brist att det inte har varit fler som vill att gå över från de regementen som vi ska lägga ner. Tycker du att Skövde har gjort allt de kan för att få hit personal? Det är svårt för mig att säga. Jag hoppas att det går att göra en del till, för fortfarande så finns det nog en del möjligheter. Ja, dels kommer vi att försöka öka rekryteringen så mycket som möjligt. Vi kommer att se över om vi kan korttidsanställa reservofficerare och kanske vanliga värnpliktiga som hjälpinstruktörer. Vi kanske kan ersätta med civila i vissa fall. Det finns ingen risk att hela det här försvarsbeslutet går om intet på grund av att man inte kan få fram den personalen som krävs? Nej, det ser jag inte alls som möjligt. En arbetsolycka inträffade vid Berga golfbana utanför Falköping i förmiddags. Vid grävarbete i ett dike rasade stora mängder schaktmassa ner och en man begravdes upp till midjan i massorna. Mannen klarade sig undan med ett benbrott. Flera pensionärer har sedan i fredags vaktat utanför operationssalarna på sjukhuset i Mariestad. De kräver att beslutet om att flytta verksamheten till Falköping hävs. Om en liten stund hålls också ett protestmöte på Tunaholmsskolan i Mariestad där folk från norra Skaraborg kräver att politiker och sjukhusledning redovisar framtida planer för Mariestads sjukhus. Vi kommer att rapportera från det här mötet i vår nästa sändning 22.15. Och så övriga nyheter.
Stora mängder PCB har upptäckts i Skövdebadet. I all fogmassa som finns kvar sedan det ursprungliga bygget finns ämnet i mycket höga halter. Och nu väntar en omfattande sanering av badet. Men hur mycket detta kommer kosta är ännu oklart. Pensionärerna i Falköping ska bli först i Skaraborg med att få en egen jourtelefon. På tisdagar och torsdagar ska äldre Falköpingsbor via telefonen kunna få hjälp med bland annat bostadsproblem, sjukvårdsfrågor och allmän service. Just nu pågår förberedelserna för helgens mässa i Tibro. Ett flertal fabriker och hantverkare kommer visa sin tillverkning. Och speciellt för i år är satsningen på inredning. En avdelning på mässan kommer att bestå av inredningsmiljöer i olika teman. Sammanlagt kommer 30-tal utställare finnas på plats. Sveriges möbelcentrum, men varför inredningsmässa? Vi tror att inredning ligger helt rätt i tiden idag. Va? Det intresserar väldigt många människor. Många är engagerade i detta i sitt dagliga liv. Så vi tror det är helt rätt. Hela dansbandseliten protesterade idag mot den höga dansbandsmomsen. Vid inträde till en dansbandskväll så är momsen 25%, medan inträde till en vanlig konsert är 6%. Mariestadsbandet Sound Express fanns med vid demonstrationen utanför riksdagshuset idag. Ja, att det blir någon typ av rättvisa på det här, för att som sagt det är 6% moms på många kulturella bitar, men på dansmusik och disco så är det 25% på. Det är frågan om vad som är kultur igen. Vi spelar ju på den här lastbilen här, så vi körde in mitt framför huvudgången på riksdagshuset och spelar på ganska hög volym, så de lär ha hört oss i alla fall. Känns det som att de tar frågan på allvar? Ja, de som uttalar sig, det var fyra partier som uttalar sig där, och tre av dem hade ju kunnat tänka sig att ta upp frågan då. Reporter var Fredrik Olofsson. Imorgon är det elitseriepremiär i handboll. IFK Skövde möter Guif, och premiär också för ett par intressanta nyförvärv i Skövde. En 19-årig talang och en norrman med ledaregenskaper. Till vänster Jonas Kjellman, 19 år, Växjö. Till höger Vegard Samdahl, 22 år, Viking Stavanger. Han är en mittnia som har bra blick för spelet. Har ett mycket bra skott. Även hyfsat stark i genombrottet. Kjellman är också en spelare som är väldigt lovande och har många goda talanger och egenskaper. Han är ju bra ifrån sin kantposition. Han kan även spela på 9 meter. Bra i att komma in i banan och gå på skytte. Bra inspel. Jonas Kjellman läser nu sista året på gymnasiet i Skövde. Han är med i ungdomslandslaget, men i elitserien gör han premiär i år. Det känns mycket inspirerande. En av mina drömmar att spela i elitserien, och nu är jag här och på onsdag smäller det och är bara ger hjärnet. Vegard Samdahl tog nye tränaren Gunnar Blombäck med sig från sin tid i Stavanger. En lirare med ledaregenskaper som förväntas ta för sig i Skövde. Ja, det känns helt okej. Okay. Jag hade Gunnar i fjol i Viking också, och då hade han samma rollen då. Så det trivs jag gott med. Med Gunnar Blombäck tillbaka som tränare hoppas många att Skövde äntligen ska kunna vara med och slåss i toppen på elitserien. Men Blombäck tar inte ut något i förskott. Först gäller det onsdagens match mot Guif. Det känns som att vi får det väldigt svårt, men att vi ändå inte ska gå ut med mössan i hand, utan vi ska fightas to the bitter end i 60 minuter, och sen får vi se vad resultatet blir. Men jag är väldigt, väldigt osäker, så jag undviker att tippa något. Och första hemmamatchen spelas på Billingehov på lördag kväll mot Redbergslid. En tuff match då gästande RIK har med sig flera av OS-hjältarna i sitt lag. Till sist kan vi inte undanhålla er den tjuv som ertappades i en butik i Vara. Den 36-årige mannen jobbade i kassan och försökte stoppa undan en del till sig själv. I brist på annat stoppade han pengarna, totalt 1900 kronor, i strumporna. Men ett envist haltande avslöjade tjuven. Förutom sparken fick 36-åringen också 40 dagsböter för sitt fotarbete. Med det är vi framme vid vädret. Vädret presenteras i samarbete med Länsförsäkringar Skaraborg och Landshypotek. Imorgon blir det enligt SMHI uppehåll hela dagen. Däremot en hel del moln som lättar lokalt under dagen. Omkring 15 grader och måttlig sydlig vind.
På torsdag övervägande mulet men i huvudsak uppehåll. Temperaturer mellan 15 och 17 grader, vinden måttlig sydostlig. Även fredag blir mest gråmulen med lätt regn eller duggregn. Omkring 16 grader och vinden ostlig, mest svag. Inte heller lördag blir någon höjdare vädermässigt. Gråmulet alltså ordet för dagen och räknar med duggregn på många håll. 13-15 grader och vind omkring ost. Och som vanligt är vi tillbaka 22:15 ikväll. Vi tackar för oss så länge och säger på återseende och god kväll.